storfiskarna. Lenny. Vi får se. Har Jönsson ingen båt? Jönsson har ingen båt! Jäklar. Oj, oj, oj. Tjena! Tjena! Ja, nu ska vi ut på nya äventyr. Ja. Och vi står här och väntar på en helikopter. Yep. Nu ska vi ut och jaga röding. Ja. Så nu blir det rödingfrossa förhoppningsvis. Och med oss så har vi ju Mats. Och så såklart, han känner igen sen tidigare. Skåningen som alla älskar, Lenny. Ni säger det, jag har aldrig sett de kommentarerna. Ja, du måste börja läsa kommentarerna ju. Ja. Ja, hyfsat med packning. Som sagt, vi ska ju flyga en bit. Så att vi har ju... Vi har så vi klarar oss. Det är 4 nätter. Mm. Och vi har ju som mat för en vecka. Men det är inga små killar som är med, så det kommer gå åt en del käk. Ja, det var lite så på gränsen vi kunde flyga. Det är ju ändå 3 stycken 0,1 tonnare som hänger med här. Sen fjädervikten här. Ja, Lukas. det är jag som håller ner snittet. Så tack vare Lukas så kan vi ta med några extra bagage. Lite extra kött då. En köttbit. Ja. Men, risköj, kom iväg. Men du har ju svartbälte där. Du har jobbat som guide tidigare. Ja, fiskeguide. Så jag packar mycket helikoptrar. Så du är svartbälte i det här med att packa. Ja, vi får se. Ja, då borde vi få plats. Så vikten klarar vi oss. Men det är väl volymen som är men det mängden. Det var en stor helikopter. Den har ju en korg. Så nu väntar vi på att den ska komma. Och lastar vi på. Sen drar vi ut på Temliaure. Sen får vi se. Det har vi gått och väntat på hela sommaren. Ja. Men nu kommer vi iväg. Och även ni har ju väntat på att det ska komma lite nytt material. Så. Och nu kommer det. Så håll till godo. Vi syns i helikoptern. Ja, då är vi framme va? Jajamän! Ja, nu är det väl bara vinka av helikoptern och sen upp med läger. Börja slå läger. Hej då helikoptern! Hej då! Tältet här. Så sätter vi det andra. Det är rätt bra om det kan stå i lä. Och det lär väl blåsa mest därifrån. Stå i lä? Ja, det är... nu har vi som börjat få tältarna på plats. Det är 3 tältar. En som jag och Lukas Lenny ska sova i. Mats där borta. Han har en egen tält. Där. Och så har vi den här tältet då som mattält. Våran mattält på plats. Eller matsal. Så är bara resten kvar, Jönsson. Fiskegrejer upp. Ja, blås upp packraft. Flytringar. Jönsson har ingen båt. Synd för han. Har Jönsson ingen båt? Jönsson har ingen båt! Det var badbyxor med mig. Ingen båt. Ja, nu har vi fått i ordning det mesta. Så nu tänkte jag faktiskt se mig på att fiska lite. Prova kasta några kast. Ska vi se. Vi kör en sån här. Ja, vi kör väl någon kast. Ser vi om. Ah!
Ha, första kastet. Det är fint om det blir helt vindstilla ikväll och så får man se lite vak och lite aktivitet förhoppningsvis. Ja! Fish on! Yeah! Fan, nu är ute hoven här. Ja, det är en liten röding så. Det är lugnt, jag tar den. Kul, första fisken. Snyggt. Ja, det är ju matfisk. Frågan är, ska vi returnera? Nej. Ah. Så. Den var snabb, satan vad den var snabb. Tack för hjälpen. Varsågod. Snyggt. Första, det finns det fisk. Första fisken. Men i alla fall tecken på liv. Det vart ju en fisk. Så att det är ju en bra början. Jag tror han tog det på tredje eller fjärde kast. Nej, nu ska vi sätta ihop den andra utrustningen, flugspöet. Och så ska vi ta oss runt till andra sidan sjön. Där Lukas var i vintras och drog lite fina rödingar. Jag har investerat i ny lina. Ny lina och nya tafs. Den här linan har ju färdig ögla. Så det är bara plopp plopp, enkelt. Och Lenny ska väl också haka på. Ja, det blir flytring nu. Du ska ju ut med flytringen du. Ja, men vi och Lukas ska knalla till andra sidan. Se om Jönsson hakar på så. Här vart det ju lite lä här inne i viken. Nu har jag kastat över till en Norrland Disco Dancer. Fast det här är ju en prototyp. Vi håller på att ta fram lite nya färger inför nästa år. En Disco Dancer med lite olika rödinfrossa färger. Vi har lite olika kombinationer. Det här är ju en orange och vitt. Vi har med oss ett gäng olika prototyper. Så ska vi se vilken som fiskar bäst. Ja, nu ska vi ta oss över den här lilla fina bäcken. Det är ingen fisk här. Andra sidan sjön är ju helt kallt. Här finns det väl lite lingon. Lite tätare vegetation. Förhoppningsvis mer fisk. Det är alltid grönare på andra sidan, eller? Det är sällan det brukar vara grönare på andra sidan. Fast i det här fallet är det grönare. Det är ju mer träd, mer växtlighet. Så tekniskt sett så är det grönare på andra sidan. Jaha, har vi blivit nå? Här var det ju tvärbrant. Hur går det för Jönsson? Jönsson kom. Får du någon fisk? Ja, men vi hörs sen. Klart slut. Det var lite trögt nu. Lenny, han hade dragit en från flyttringen. En fisk. En röding. Så nu ska jag ge mig på lite flugfiske. Ska vi testa nya linan. Se hur den känns att kasta. Jäklar vad fint och lätt den glider genom ringarna. Och den lägger sig riktigt fint den här linan. Alltså det är skillnad på lina och lina. Alltså kolla vad fint det här lägger sig när man rollar den. Den lägger sig helt rakt. Har du fisk? Åh, Lukas har fisk! Jaha, här. Får drilla hit den. Jäklar. Oj, oj, oj. Fin. Ja. Blir röding ikväll. Till middag. Ja, lugn. Han sitter bra. Ja.
Yeah! Snyggt! Härligt! Kolla! Vänta, ska jag så här. Får hoven där. Kolla! Vad fet! Riktigt fet. Fin! Det får fan bli en matfisk ikväll. Ska vi ta den till middag? Ja, det gör vi. Han börjar blöda lite. Ja, nej men då tar vi reda på den. Vi tar reda på det. Ja. Ska vi äta lite Lite röding. Snyggt. En fin matfisk. Jo, Kanske 7-8 hektar ska jag tippa där någonstans. och är riktigt fet över ryggen också de Ja, här. de är tjocka. Riktigt tjocka. Bra början i alla fall. Ja. Sen har jag och du, Lenny, dragit fisk. Jag vet inte Jönsson. Han är i radioskugga just. Han är i radioskugga så. Ja, så vi får se. Ja, nej, nu är det bara att fortsätta. Det finns fler. Jajamän. Ja, mindre röding. På jigg. Gummijigg. Ja, han är allt som fet. Ja, en liten röding. Ja. Snyggt. Ja, men då får vi släppa tillbaka den där. Snyggt, då får han simma tillbaka då. Eller? Jo. Han är lite mindre. En sån här gummijigg. Ser ut som en liten röding. Hur går det med återhämtningen? Den vill. Den kommer. Han ställer sig och vilar en stund. Ja. Den återhämtar och fick simma hem. Hejdå. Något kast till. Sen får vi nog gå tillbaks till lägret. Lenny, han är redan tillbaks i lägret. Ja, du vet ju reglerna. Ett sista kast är ju aldrig ett sista kast. Ett sista kast kan vara 3, 4, till och med 5 kast till. Och är det så att man känner att det hugger, ja då helt plötsligt har man ju förlängt det sista kastet med åtminstone en timmes fiske till. Ja, ungefär. Så att det är ganska enkla regler. Ja, det blev vi några fiskar idag redan. Det är lite synd att inte Lenny har någon kamera på sig. Annars hade vi fått se han drilla en röding ut i flytring. Jönsson kom. Ja, du börjar bli hungrig kom. Ja, det går ingen nöd på mig. Jag har en chokladkaka med mig här. Ja, men ingen fisk än. Kom. Nej, det är ingen nöd först. Ja, klart slut. Ska du ta salta fisken kanske? Ja. Slänga lite salt. Plocka fram lite mat och där. Kan vi börja robba i det. Härligt med gubbstön. Vad säger du Jönsson? Lite käk på det här och ladda om för lite kvällsfisk. Hoppas det blir kavlunk så här spegelblank så då får man ju förhoppningsvis se lite vak. Så man kan börja kasta ut lite fluga. Jag tror den här spännet här nere blir perfekt om det blir kavlungt. Jag tror att fisken åker in här och käkar. För det är ganska djupt här nere. Då får de säkert in där och mumsa i sig med en annan insekt. Vad kör du? Saltpeppar? Lite smör. Är det citronpeppar eller vanlig peppar? Nej, vanlig. Ja, vanlig peppar. Och så lite smör. Det är nice det här. Det här som kallas för catch and cook. Jo. Så förbereder vi lite för tortellini så blir fisken blir som efterrätt. Det var länge sedan vi var upp till fjälls Jönsson. I alla fall tillsammans. Det var typ 1997. Det är jättelänge sedan. Jag tror det var 97, då var vi med skolan. Upp till Lainio och fjällen där. Det är länge sedan. Snart 30 år sedan.
Då var vi inte gamla. 17 bast. Det var då vi eldade upp halva skogen, eller skogen. Det var ju... Det bara brinna. Men var det som eldade upp min... Jag hade en fiskeväst som brann upp ute. Ja, det hände en grej. Det bara brinna i backen och så. På natten så tog det eld. Vad var det? Det var något träd som tog eld. Det är som att elden spreds i backen så här, så var det en liten träd. Och det hade ju... Pyrbrand i mossen. Ja, pyrbrand i mossen. Så, det är sånt som händer. Och så hur kommer det sig att vi har såna här snygga kepsar, men inte han är borta, Lenny. Nu skrek han någonting där nere. Han tyckte vi var snåla. Jag undrar vem som är snål. Vi försöker få in lite deg så vi har råd med fler såna här resor. Men vissa ska ha allt gratis. Ja, men en stycke fisk. Och Lenny har fixat en brasa där nere. Ser ut som att han har fixat en brasa, jag vet inte. Hur går det? Det ryker i alla fall. Ja, det ryker. Det är som vilken utsikt vi har här. Det är inte illa. Nej. Sommarvärme och höstvyer. Mm. Det är liksom kortsväder fortfarande. Jag tänkte säga att folk betalar dyrt för sån här vyer. Och det har vi precis också. Ja, vi betalar helikoptern hit. Ja, så det var också dyrt. Ja. Men vi slapp ju bära på allt skit. Helt klart värt det. Då är det att fiska på natten. Det blir ju mörkt nu. Ja, oftast brukar aktiviteten dö ut när det börjar mörkna. Öringen kan ju vara aktiv. Ser man på vintern så brukar vi väldigt sällan få någonting sent. Ja, det... Kolla. Alltså färskare så här blir det inte, Mats. Det är perfekt. Perfekt tillaga. Släpper från benen. Mm. Det är ju bra pojkar. Gubbar. Länge sedan ni var pojkar. Ja, men jag är fan inte gubbe än. Jag är under 40. Ja. Snart är du också där. Ja, om 8 år. Bara gubbstöna har ju redan kommit. Den kommer redan efter 25. Ja, börjar skymma lite grann ändå. Ja. Det är ändå som i mitten på augusti. Så. Nu är bara pumpa upp den där nu. Hur många pumpningar var det i en sån där, sa vi? Om man får i mycket luft så är det väl typ 10-12. Jo. Vi har lite instruktionsvideo sedan tidigare på det här. Jo. Hur det går till med Backcraft. Ja, nu har vi fått ihop Backcraft. Så det är bara sjösätta. Ta sig i på något smidigt sätt. Så man kommer ihåg hur man gjorde. Det är ju ett tag sedan sist. Det är några klockorna. Det måste nog vara... Det måste vara närmare 11 kanske. Skulle jag nog tro. Ja, då ska vi beta på de där snurran. Den första snurr. Så några gubb på den här koken. Nu börjar det verkligen skymma. Det är ingenting på långdragen än. Men vi paddlar på. Långdragen går ju ingen resultat, så nu har vi gått över till den här rackaren. Den känner jag väl igen. En rödingflossa special. Och sen till den har vi en Avresins nya myskar. Den här modellen har vi testat under hela våren. Den har inte släppt den. Vi har fått riktigt bra med fisk på den här. Och så kör jag lite gulp på den. Den här myrskan den har inget namn. Så den kommer få ett namn inom kort. Vi ska väl namnge den åt Stefan.
Så vi får se vad vi kommer på för namn. Ja, hur gick det där ute? Det var segt. Ja. Och mörkt blev det. Jo, det vart riktigt mörkt. Det börjar bli höst. Men fisket var inte alls med nu så här på kvällen. Nej, vi fick några tidigare på dagen. Ja, nya tag imorgon. Jo, så att det blir väl att borsta tänderna, hoppa in i sovsäcken och hoppas på en bra dag imorgon. Jo. Så dag 1 har ju faktiskt varit riktigt bra. Riktigt bra. God mat, fisk, god fisk. Alla fick ju fisk, eller ja, de flesta fick ju fisk. Mats har tappat den. Jo. Så imorgon blir det nya äventyr. Ska dit någonstans. Eller dit. Ja, vi ser väl. Ja, men god natt på er så syns imorgon. God morgon Lenny. God morgon. Rise and shine. Rise and shine, där ligger en mycket gubbstön där bortifrån. Ja, fan inte om man så vill nog bra i natt i alla fall. Nej, det är din standard för oss. Har man inte 20 då mer? Nej, du börjar bli gammal. Och tjock. Man är för tung för det här. Men det har inte varit allt för stora snarkningar i tältet, så det är ju bra det. Lenny, han har skött sig. Drömde att prata i telefon. Men sen var det bara någon som andades tillbaka. Det var ju du som låg här. Låg annars bara. Någon som flåsar på andra sidan. Ja, man bara. Nej, nu lägger jag på. Det är Nelson som. Det är som ringer dig i sömnen. Ja. Drömmar. Det är någon telepati. Nej, jag vet inte, som Freddy Krueger kommer och besöker i dina drömmar. Ja. Ja, så nu är vi på väg upp. Det är ingen som vågar sova längre. Nej. Så nu är det frukost som gäller. Och sen är det ut på nya äventyr. Kyligt har det blivit. Dimma. Ja, rejäl dimma. Så... Ja, inte blev det många timmar sömn i natt. Jag vaknade ju och... Va? Har du sovit gott? Ja, alltså inte jättedåligt, men så första 1-2 nätter man sover på länge. Ligger som att man glider av, ligger med lag lite. Man ligger och vrider och vänder. Det är ju... Vrider fast sig i sovsäcken och lite sådär. Men... Fast jag tror efter 2-3 nätter där är man så pass trött så då sover man gott. Jo, men man brukar som vända sig. Alltså det här var ju bra att de är i så här tält. Ska man sitta här i skydd från vinden och kocken har fixat till ägg och bacon. Så att där gjorde det bra. Mats, han är färdig. Kokat vatten ju. Ja, jag har kokat vatten så jag hade gjort min beskärda del. Det var också gott. Jo. Kolla. Ja, så planen är väl nu klä på sig och sen ta vägen någonstans. Antingen fiska runt den här sjön eller så tar vi nästa sjö 12-13 kilometer bort. Tysta gäng. Det märks att det är morgon, ingen säger någonting. Käften. Ja, nu kom det in finväder helt plötsligt. Lite sån här. Det här är finväder, vänta tills imorgon. Ja, men då blir det tältdag imorgon. Mysigt tälta. Det är då vi ska ut på långtur. Långtur, tjena. Nej, men nu ska vi. Nu är vi på väg. Frukosten är intaget, sen har vi suttit och surrat alldeles för länge. Men nu är vi på väg så att vi ska åt något håll. Kanske dit eller hitåt. Ja, men vi drar.
Ja, dit upp ska vi. Och så ska vi ner. Och så ska vi upp och så ska vi ner. Men vad gör man inte för att testa nya vatten? Inte varmt idag, lite mulet. Märker att hösten börjar komma faktiskt redan i fjällen. Det börjar bli gult. Men nu kan det vara kanske 14-15 grader. Lite regn. Kommer nog vara ganska växlande väder idag. Men nu ska vi vidare över kammaren här så ser vi. Ja, grabbarna stannar till för att käka sig mätt på hjortron. Fast de här är ju som redan börjar bli lite övermogna. Fast mitten på augusti, annars brukar det vara mot slutet av augusti. Snyggt. Bums. Ja, det är lite blåsigt idag. Lite regn om vartannat, men hoppas att det mojnar och ger sig till kvällen. Men nu är vi i en annan sjö och ska testa våran lycka. Det är lite trixigt att fiska när det är sånt här väder. Spinfiske går ju alltid, mer eller mindre i alla fall. Men flugfiske är inte mycket, måste man hitta lä när det blåser som det gör nu. Nu har vi vinden rakt som drar hela sjön. Många undrar säkert vad vi fiskar med nu den här resan. Här har jag en Samurai från Daiwa. Samurai V2. Ett spö som är en ganska fin allround spö. En ganska fin klinga, lite styvare här nere och mjukare på toppen. Så att man får rätt fina långa kast. Den här är en 10-30 gram kastvikt, men jag skulle säga att man kan kasta mycket lättare drag än den här som jag har på nu. Jag har faktiskt kastat lättare spinna och man kastar dem riktigt långt. Den är ju sån här delad korkhandtag. Det är ju som inte kork hela vägen. Jag vet inte vad den kallas, den här typ av handtag, men den är ganska bekväm att hålla i, ganska skön. Till den då har vi då en rulle, en Samurai LT 2500. Också en ganska fin allround rulle. Ingen glapp eller så. En ganska stadig rulle. Så det här kombot finns att köpa då hos våra vänner på Fritid och Vildmark. Så där hittar ni den här kombot. Det här kan jag verkligen rekommendera. Ett riktigt fint allround set. Ingen fisk än, så att vi tänkte ska ta oss en bit bakom kullen här borta, eller bakom krönet. Det finns lite mindre sjösystem, det är 3 sjöar i rad. Ska försöka ta oss dit, det är sådär 3 kilometer, 2-3. Prova fiska av sjöarna. Sen ska vi försöka hinna tillbaks till lägret, förhoppningsvis innan middagstid. Se, där borta, långt där borta, där är lägret. Men så var fint väder det blev helt plötsligt. Det sprack upp. Det är blå himmel, nästan blå himmel över lägret. Ja, det blev ändå en liten strapats, några kilometer. Dock ingen fisk. Lite synd. Vi har passerat rätt många sjöar. Men så är det med rödingen. Vill den inte så kan det vara trögt. Det är därför vi har gett oss in på rödingen. Av den anledningen att den är ju svårfiskad.
Det är en utmaning och det är det som är kul. Vart en film om en vandring med fiskeprylar i hand. Tyvärr ingen fisk att bjuda på idag. Fast det är inte över än. Vi har ju kvällen och fiskesjön vid lägret. Den vet vi, den har ju gett fisk. Så att vi håller tummarna för att vi får fisk ikväll. Men tror vi alla är lite små trötta i fötter och kropp. Sen har det blivit en rejäl promenad. Skönt att vara framme alldeles strax. Om andra sprang iväg, jag skulle prova att fiska lite, men geisten är inte där. Energinivån är inte på topp, så vi behöver få lite mat i oss. Så får det bli lite kvällsfiske sen. Här framme ser vi tälten. Så här är inte långt kvar nu. Sådär, då är vi tillbaks i lägret. Vi stack härifrån vid 11-tiden. Klockan är nu 19:25, precis jag kollar på klockan. Så vi har varit i farten i en sån där 8,5 timme. Så vi har avverkat några kilometer. Täckt en hel del terräng. Provat en del sjöar, men som sagt ingen fisk. Nu känns det i fötterna. Man har gått långt. Så nu är tanken att ta mig ner till stranden, provkasta några kast, se om vi får någon fisk, och sen ska vi väl svida om till lite torrare, bekvämare kläder och börja med middagen. Jaha. Jag avslutar vandringen med lite fisk. Ja, en liten rackare. Ja, men fin. Fin färg på de här. Ja, kolla. Jävla liv i den. Ja, mycket energi i den där. Ja, det har nog tillkommit lite kyla i vattnet. Ja. Det har regnat lite. Alltså, han är ju bra stark. Ja. Så. Ska vi släppa den eller? Ja, jag tror det. Den får växa till sig. Mm. Nu ska det badas efter den långa vandringen. Är det kallt, Jönsson? Ja. Det är kallt. Fan, det här var skönt. Får vi se ett dyk nu, Nelson? Killar närmare mig. Ja. Nej, nu, jag tror vi ska sluta filma nu, det är nog bäst. Ja, hur går det för kocken där? No. Alltså vilken avslutning på kvällen. Eller vad säger ni? Först lite fisk i hemmasjön här. Kul för dig. Eller hur? Och så fick vi ju bada. Ja. Fick fiskarna se fula fiskar. Ja, nu kommer vi garanterat inte få någon mer. Nej, nu har vi förpestat vattnet med. Men nu luktar man gott. Nu är man ren och fräsch. I alla fall vi tre. Ja, vi tre. Sen, han ska ju sova i våran tält. Alltså, vi får släpa ner han i vattnet och tvåga han. Ja. Det här blir gött. En burgare på det här och så en kall Mariestads. Bättre än så här blir det inte. Kolla här! De här kalorierna som behövdes efter den här trippen. Eller dagens strapats. Var det gott, Lenny? Ja, bra. Var det gott? Mycket gott. 10 av 10 rödingar.
Får slicka skeden sen. It will be fun, they said. Domedagen är nära! Om någon hittar den här filmen, kom ihåg att jag har fått 4 fiskar.